Hej då YouTube! Välkomna tillbaka till en ny video. Det är vecka 4 av season 8 och det har kommit nya weekly challenges. Jag kommer gå igenom alla one by one, ge er tips, visa vad grejerna finns och allt det där så att ni kan klara av de här enklare. Samt när vi har gått igenom alla 7 stycken challenges så kommer jag också visa vart den hemliga Battle Pass stjärnan eller bannern finns. Så kolla färdigt på hela videon, allt det där och allt det där. Innan vi drar igång, gilla videon, prenumerera på min kanal och klicka på ringklockan så ni alltid får notiser. Och glöm inte att använda mig under Support the Creator här uppe om ni gillar det jag gör. Nu hoppar vi in i första challengen. Okej, okay, YouTube. Välkomna till en ny challenge guide som sagt. Den första challengen denna vecka är en 5-stegs-challenge som vill att ni ska landa på 5 olika ställen under 5 matcher. Steg 1, landa i Tilted Towers. Steg 2, landa i Junk Junction. Steg 3, Retail Row. Steg 4, Happy Hamlet. Och steg 5, Pleasant Park. Så Tilted Towers, Junk Junction, Retail Row, Happy Hamlet och Pleasant Park. Jätteenkelt uppdrag. Det är bara att landa där direkt eller allting så kommer ni klara det här uppdraget superfort. Över till challenge nummer 2. Alright, så challenge nummer 2 är use the baller in different matches, vilket betyder att ni måste hoppa in i en hamsterboll, the baller, minst en gång under 5 olika matcher. De spawnar på lite olika ställen. De finns på de gamla Expedition Outposts, så finns the baller. De finns i såna här pirate camps, som finns på lite olika ställen. Så det är bara att landa på såna ställena, hoppa in i en sån och åka ut. Jag tänker att jag lägger in en bild på alla ställen som de spånar så ni vet var ni kan landa när ni hoppar in i games om ni vill klara av det här uppdraget snabbt. Så bilden kommer nu, bam! Det är bara att landa här under 5 matcher, hoppa in i en hamsterboll så kommer ni klara det här uppdraget. Skitsmidigt, nu hoppar vi över till challenge nummer 3. Okej, okay, YouTube, så challenge nummer 3 är get an elimination with a scoped weapon and a suppressed weapon. Vilket betyder att under en match så måste ni eliminera någon med både ett vapen som ni siktar in med och ett vapen som är silenced. Alltså silenced pistol, silenced SMG, silenced sniper. Och vapen som ni scopar in med, alltså snipervapen, pistolen med sikte på och scoped AR. Så 2 eliminations med ett av de här vapnena så kommer ni klara challenge nummer 3. Över till challenge nummer 4. Okej, okay, så challenge nummer 4 är en unik challenge som är launch yourself through structures with the pirate cannon, vilket betyder att ni måste använda en piratkanon och ni ska skjuta er igenom 25 stycken structures, alltså en vägg, tak, golv. Vilket betyder att om vi skjuter oss här igenom nu så pajade vi typ 1, 2, 3, 4 structures. Och ni måste skjuta er igenom 25 stycken. Så att vill ni klara det här snabbt, landa vid pirat, alltså piratön eller piratbåten. Och där kan ni bara... Okej, okay. Där kan ni bara göra så här att ni hoppar in i båten. Ni tar piratkanonen, skjuter er in i båten och så kan ni, oj, så kan ni ta en till kanon och bara skjuta tills ni har flygit igenom 25 stycken structures. Så ni måste skjuta er själva, inte själva alltså kanonkulan utan er själva. 25 structures och sen har ni klarat denna. Superenkelt. Över till challenge nummer 5. All right, challenge nummer 5 är en challenge som ni borde klara av på en match om ni har tur. Det är search buried treasure, vilket betyder att för att klara av denna challengen så måste ni hitta en skattkarta. Ni måste ta er till själva skatten, gräva upp skatten och öppna skattlådan så har ni searchat en buried treasure. Denna challenge så måste ni öppna 2 stycken gömda skatter. Ni som inte vet är att när man tar upp skattkartan så lyser det guldigt en stor beam. Där beamen är, där är själva marked X. Där är X-et som ni ska slå upp. Så att hitta en skattkarta, ta er till X-et, slå upp kistan och öppna kistan så kommer ni ha öppnat en buried treasure. Och ni måste klara 2 stycken.
Mitt tips för att hitta buried treasure, det är bara loota så mycket lådor ni bara kan. Spelar ni varje dag så kommer ni hitta, så kommer ni hitta buried, alltså såna här varje varannan match, alltså man hittar dem rätt ofta ändå. Så det är en det är ett superenkelt uppdrag och ni bör klara av det enkelt. Över till challenge nummer 6. Okej, okay, så challenge nummer 6 är eliminate opponents at Happy Hamlet or Pleasant Park, vilket betyder att ni måste eliminera motståndare antingen i Happy Hamlet eller i Pleasant Park. Mitt tips är, så fort matchen startar, kommer bussen nära Happy Hamlet, droppa till Happy direkt, landa på ett vapen och försök att ta fighter så snabbt som möjligt. Landar ni, kommer bussen nära Pleasant Park, samma sak där, flyg ner snabbt och försök att ta 3 personer. Det här kommer ni klara jätteenkelt, det är ett jättesmidigt uppdrag och det bör inte vara några problem alls. Så över till sista challengen. Okej, okay, sista challengen denna vecka är en 3-steg challenge där steg ett är att ni ska överleva 60 opponents in a single match, vilket betyder att spelar ni solo så måste ni komma topp 40. Spelar ni duo så måste ni komma under 40 levande spelare. Tips till att klara stegen här är att sprid runt och loota, ta inga dumma fighter och allting. Topp 60 eller topp 40 överleva, det bör ni klara rätt fort. Steg 2 är att överleva 70 spelare, alltså komma topp 30 på en solo. Och steg 3 är att överleva 80 spelare, alltså komma topp 20 på en solomatch. Tips för att klara det här för er som är lite nybörjare och allt är att landa långt bort från de här hypopställena. Landa inte tilted, pleasant och allting. Landa ute i skogen. Försök att hitta en boll. Och sen bara ta det lugnt. Hoppa runt med bollen som Tarzan i skogen. Glid runt. Ta inga fighter. Föns ner. Topp 40, topp 30 och topp 20. Ni kan göra det med en polare så att ni kan sitta och prata samtidigt som ni fegar ur från fighter. Men det är det enklaste sättet att klara det. Ni som spelar mycket som är duktiga, ni kommer ju topp 40, topp 30 och topp 20 varje match eller varannan match eller var tredje match, så då är det bara att spela sådär. Så att nu ska vi hoppa över till vart den hemliga Battle Pass stjärnan är, eller Battle Pass bannen, vilket vi inte har sett än. Som sagt, för att ni ska kunna ta den här Battle Pass stjärnan så måste ni ha klarat av alla 7 uppdrag denna vecka, annars kommer ni inte kunna se den. Så vi hoppar över till det. All right, som jag sa, när ni är färdiga med alla 7 stycken uppdrag så kommer ni få vecka 4:s loading screen, vilket ser ut så här. Tittar man noga på denna så ser man till höger om bananen, jag kommer zooma in, så ser ni att det är en form av banner där på själva facklan som inte ska vara där inuti banan. Så att vad ni gör då när ni har klarat av alla 7 challenges är att ni droppar på vulkanen, ni kan landa nästan högst upp här. Precis nedanför den sista backen så finns det en fackla här. Här kommer den hemliga bannen finnas som ni kan ta när ni är färdiga med alla 7 challenges. Så det är bara att springa fram hit, kollekta den, så har ni klarat alla 7 uppdrag och ni har hittat den hemliga bannen från vecka 2. Det var allt, det var alla uppdrag denna vecka, vecka 4, season 8. Gillar ni mina challenge-videos och allt det där så får ni jättegärna tumma upp videon, skriva en nice kommentar, prenumerera på min kanal och ta på ringklockan så ni alltid får notiser. Det hjälper mig som fan. Denna vecka var inte så svåra challenges, men jag har sagt till er att jag kommer släppa challenge-videos varje vecka så att alla kan hitta det de har problem med eller allting, så att jag hoppas att ni uppskattar det. Innan vi avslutar videon så tänker jag så här, jag har nämnt en del men jag tänker nämna det igen, så att jag har startat en in-game tag-klan, vilket alla ni som tittar på mig som inte spelar i någon klan själva eller som inte nickar Twitch eller YouTube eller allting, ni får jättegärna byta nick till KZR. Så KZR, stora bokstäver, mellanslag, erat nickname. För blir ni eliminerade av någon in-game eller eliminerar ni någon som nickar KZR, mellanslag, så är det jättetroligt att den personen kommer från Kevster-communityt, alltså oss. Och vi blir fler och fler och fler. Nu är inte jag vän med alla, men det börjar bli fler och fler och fler och fler och fler och fler. Och jag har nog många som är offline med. Jag har jättemånga. Så att vill ni göra det, vill ni vara med i Kevster Community in-game klan eller in-game tag klan, får ni gärna byta nick till det och allting. Jag funderar på att dra upp en Instagram som heter KZR klan eller KZR community, där vi kan posta lite highlight clip
där ni spelar och lite och vi och vi, om ni går med i min Discord så kan vi förmodligen spela in lite hide and seek och sånt bara med KZR Nick-medlemmar. Så gör gärna det om ni tycker det är en kul idé. Kommentera under videon om ni nickar KZR mellanslag och var ni nickar, så finns det en chans att jag lägger till er. Tack för dagens video. Gillar ni det jag gör och vill stötta mig extra mycket, använd mig jättegärna under Support the Creator. Det hjälper mig svinmycket. Det håller i 2 veckor, sen måste ni skriva in mig igen. Tack för all support. Vi ses i nästa video. Kungar är ni. Buh!